Hej alla där ute, välkommen till ännu ett avsnitt av Backa framåt Jag heter Sean Atzi, det är jag som har showen och eh, som vanligt vi vill vi börja med att tacka alla som har tittat säsong nummer två Vi har haft så bra gäster och vi fortsätter att leverera eh, Jag ska gå direkt på eh, dagens gäst Den här killen, det är en kille som jag har faktiskt följt väldigt, väldigt länge Han är enligt mig legend inom svensk fotboll eh, U19, U21, landslag, Örebro, Hammarby han är kung, han är kurd, han är här, ge en stor applåd! Jiloan Hamad är här, min bror, välkommen! Tack så mycket, tack tack! Fan vad kul att ha dig här! vara här, kul att vara här! Man. Jätteroligt! Innan vi börjar, kan vi klippa till den här bilden här? Vi har <laughs> direkt, du börjar, du börjar direkt alltså <laughs> Jag gillar spipsen! Det där är, den där, det där, vet du vad jag kallar den där bilden? Jag kallar den där bilden Hej, jag är 14 i Sverige men 37 i Irak Aa, det var sjukt. Hur gammal är du där Gino? Jag ser nu att det här är eh, på eh, Malmö stadion, så jag, jag, jag tror det var precis när jag kom jag, jag är nog 17 år på den bilden alltså Och du är född 90 eller? Aa, 90. Du är 90 ja. okej okay. Fan vilken bild, han har drömmar den där killen, ja, eller Du ser blicken, jag kisar ah. lite med ögonen, jag vet inte vart jag hade sett det där Nej nej, han, han har drömmar, han ska åstadkomma, han ska göra grejer Han ska lära sig att raka sin mustasch, <laughs> noppa sina ögonbryn Han ska gå all in den där killen! På tal om mustasch, jag minns, jag hade fått lite mustasch Farsan vägrade låta mig raka mustaschen Så han hade köpt en sån här som kvinnor använder, som rycker varenda hårstrå alltså, ah, Det var um... det var up, alltså, var varje gång jag, jag var tvungen att raka mig med den, jag vet inte varför jag inte ville att jag skulle raka med mig i huvudet, jag dog varje gång alltså <laughs> Bror, jag rakade mig imorse, <laughs> det växer medan man rakar sig som kul. Välkommen till showen, jätteroligt att ha dig här, seriöst, du är en av de gästerna som jag verkligen har velat ha uh, och, uh, jag, Vi pratade lite grann, du var på väg till Dubai, du har precis kommit hem uh, Har du haft det bra? Du var där med familjen ja. Jag brukar resa i alla fall en gång per år, det, där vi åker hela familjen så det har, varit, det har blivit Dubai två år i rad nu, så nice det Du nice. gillar Dubai? Jag gillar Dubai, eh, det gör jag faktiskt. Sen är det också, det är mer, det, det är lättare när man åker med, med familjen eh, Det är inte så långt, speciellt under vintern eh, så Vill du ha bra, vill ha bra väder så är det oftast de här långa resorna mm. Och Dubai är ändå 6 timmar, ingen tidsskillnad, knappt i alla fall så det känns, det känns bra att åka dit. Liksom. Ja skönt, bra väder, ah, chilla med familjen Det finns allt, allt man behöver liksom Chilla med familjen. Fan, vi pratade lite grann, eh, innan showen och eh, jag vet ju ja, du, att du är kurd eh, från Irak eh, Men du är inte född varken där eller i Sverige Nej. utan du är född... Jag är född i forna Sovjet som senare blev självständigt som Azerbajdzjan, Baku Om ba, det är okej, okay, bara en liten ja. parentes där, vart är du född? Alltså min födelseort är Baku, ah. men det blev självständigt efter att jag föddes Nej nej nej, vart i Baku är, föddes du? Ah, i, I ett fängelsesjukhus ah. Ah. Så De, det, den, är, den är kaos! Den är kaos Bror vi brukar säga vi är från orten, du, du tog orten till en helt ah, annan ah, nivå! Alltså, det, det, det är en sjuk story, alltså, som jag sa innan, jag har berättat den många gånger Men när man stannar till och, och liksom, tänker, fan det måste ha varit en, en resa för mina föräldrar liksom ah. Eh, Vet du Jilo, jag brukar säga det i min show, av, när, eh, i min förra show, mm. eh, när jag gjorde eh, Då och Nu, då avslutade jag med att ingen av oss skulle klara av det våra föräldrar mm. har klarat av. Ingen! Ändå, du ser inte dem klaga, det, det är ingenting som har påverkat dem negativt. Nej, alltså, nej, de har nej. alltid varit de starka. Så... Eh, det... De har inte den... Jag gick till min pappa en gång, jag, var, jag, var, jag höll på att bli utbränd, min hand på gud, jag bara jag håller på att gå in i väggen' Han var 'åsna, det finns dörr, det finns fönster, vad ska du gå in i <laughs> exakt, exakt. Exakt. Nej nej, de, alltså det de har varit med om och gått igenom, alltså det går hur, inte att Hur, hur, hur kommer det sig att det var eh, fängelsesjukhus? Mm. Hur? Grejen är att pappa eh, var ju Persmerga i typ 13-14 år. Eh, han var väldigt skadad, hade skottskador och sådär. Så för honom var det så här: ah, men vi, vi måste dra liksom. Och för, jag hade en syrra också som var 7-8 månader eh, gammal. Eh, så han bestämde sig för att, för att fly och då, då var det Sverige liksom. Jag vet inte om han hade någon släkting eller någon, någon nära vän som var där. Så det var såhär, ja ah, men vi drar till Sverige. Och han hade ändå lite samröre med, med ryssarna. Eh, pappa var kommunist. Så han hade varit där redan innan på lite utbildningar och sånt Vad heter din farsa? Mohammed. Mohammed. bästa ja, Mohammed. Ja han är jätte såhär, Shout out all och, kärlek till honom! Eh, så eh, så han, planen var liksom att åka dit men i väntan på att identifiera honom så var det att vi, vi var fängslade liksom i 3-4 fyra, fyra månader oh. Eh, och, och det var då jag föddes under den tiden, så då var det separat, liksom. han, han var inlåst med män och så mamma var med, med kvinnor Och din mamma blev inlåst när hon var höggravid? Ja, ja exakt, exakt, så det där som var, att när, när de såg att hon var gravid så hon kanske hon hade ett eget rum liksom. men hon delade ju den med, med andra kvinnor, men de gav henne lite mer mat och, Men det var fortfarande dåliga förhållanden, alltså. så som mm. hon har berättat i, i efterhand eh, Och farsan visste, liksom, så han, han har berättat att han hade, med sig, han hade med sig en ryggsäck med cigarettpaket, pennor, block så han skulle så muta. inte muta dem men du vet, få får, ja, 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 ja. lite, lite mer fördelar liksom. så han kunde röra sig ändå lite friare liksom. eh, Så föddes jag i fängelsehuset vi släpptes sen en månad efter, då återförenades mamma och pappa och sen eh, åkte vi till Moskva Farbror träffade sin, sin blivande fru där, eh, bodde hos hennes familj i ungefär ett och ett halvt år och sen kom vi till Sverige 92. 92, då ja. var det Örebro? Det var Örebro eh, du, så det var, du, man kan, du är uppvuxen i Örebro? Ja, ja Två år senare kommer du hit? Exakt Och sen bor du.. Eh, det var Markbacken eh, Markbacken, Örebro Ja exakt, det ligger där, Markbacken, Varberg, Oxhagen, Vivalla så... Vivalde, det, det är ju orten där, ja, eller hur? Ja, det, det, är orten det, det är riktigt, det är jorden ja, runt på tio minuter ja, där Ja verkligen, verkligen Så ja, men då började jag resan egentligen i Örebro <laughs> och, eh, Så du två när du kommer hit, mm. och när växte den här eh, intressen för fotboll? Det var nog eh, när jag var fem, sex år gammal eh, Jag spelade alltid i skolan och då hade jag en lärare eh, som hette Anders Som tog tag i farsan och bara fan du borde sätta in honom i ett fotbollslag och farsan, han gillar ju sport och så men, men han trodde inte, alltså det här med organiserad idrott, och det finns ju inte i hemlandet på samma de, sätt. De vet inte. Ja, så det var faktiskt Anders som öppnade den dörren för oss och, och tog oss till BK Forward då, min moderklubb. Och, våra pappor har inte det där Nej de har inte det där Jag gick till min pappa och sa ja. jag ska bli komiker, och han sa snart de kan skratta åt mig Så skäms inte? Än idag han skäms över vad jag gör, han ljuger till våra släktingar att jag är pizzabagare de, de bara vi såg Sean, han var rolig, han bara nej han bakar pizza, det var inte Sean så. Ja. Ah, så jag började så då Anders tar tag i dig, han ser talang, han Exakt. ser glimten i ögat, Exakt. han bara fan den här killen han, han har någonting, Exakt. går och pratar med baba ah. Så, ja, så minns jag att vi gick till första träningen med Anders Pappa kunde inte språket så bra så Anders funkade ändå som en, som en mentor och tolk Så han var med oss de första gångerna innan vi började förstå liksom hur, hur allting går till Och sen började jag när jag var fem, jag började med ett år äldre grabbar, sexåringar Och då var Jimmy Dörmas också, min lagkamrat Jimmy, bästa killen, ja. han åkte till Turkiet häromdagen bara Exakt. exakt. Jag pratade med honom i telefon ja. faktiskt Så vi spelade, för han är 89, ett år äldre än mig men jag började i hans lag liksom så har vi varit med Ja, då började vår forwardresa, vi gick till Malmö tillsammans, landslaget, så vi har haft också en sjukresa från en liten klubb i Örebro upp mm. till liksom stora scenerna. Så, ja. Det är så viktigt med, med att ha de här eh, personerna i livet. Där jag, jag tror såhär, när man blir vuxen och, och tittar tillbaks Det finns alltid en, två, kanske till och med tre nyckelpersoner mm. Förutom ens familj förstås Som man bara, fan den där människan, bara för att han sa, han mm. gjorde så här, Det ändrade Exakt. mitt liv Ja, Verkligen, alltså, när jag tänker tillbaka på min karriär också Det är så små marginaler, ah. det finns så många spelare som har varit bättre än mig Men de har inte haft de där små marginalerna på sin sida du vet, det, det är en Anders som fick in mig i fotbollen, det var en ungdomstränare som tog mig upp till Arlanda Laget och, och det är de små grejerna som, som gjorde skillnad. Alltså det är verkligen så. En person ser någonting i dig, bestämmer sig för att ta tag i det, mm. även om det nödvändigtvis inte är hans arbets, Anders, det var inte hans arbetsuppgifter, det han var utanför sin alltså, tid, skoltid. Så det är de momenten som gör, när man, när man blickar tillbaka, det är avgörande. Har du alltså. kontakt med honom fortfarande? Ja, ah, jag har kontakt med honom fortfarande. Jag pratade med honom för typ en vecka sedan. Eh, så nej, farsan brukar alltid stötta på han och vi, han vet hur tacksamma vi är liksom Fan vad fint ja. jag, jag skiter i dem som hjälper mig, jag bryr mig inte <laughs> <laughs> kommer till någon av mina jobben någon gång, det är typ släktingar, alla, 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 Du vet ingen kände mig innan jag började göra TV ja, Alla är släkt med mig, och alla tar cred, jag har lärt honom allting ja, Ni tror han är rolig, vänta vänta, jag har lärt honom allt uh, hur, hur var det då det här att gå från, eh, från amen, det här lite, man, man tar inte det på så stort allvar, och, eh, Jag kommer ihåg till exempel, när jag började med stand-up. Mm. Vi kunde sitta så här backstage, och så någon drog ett skämt, jag drog ett skämt, mm. och så var jag bara 'fan det där var skitkul' Och så gick jag upp på scen och så prövade jag den, mm. helt oförberedd, liksom, inga förväntningar, Fan var det roligt, det är roligt om mm. inte jag skiter i Men idag har inte man den marginalen, idag måste du leverera. Exakt, exakt. Du har inte det här, ah, jag kan ha en dålig dag, eller ja. du vet bara, ah, jag bryr mig inte om det är roligt, när folk betalar för att se dig, när folk har tagit tid ur exakt. sina liv för att se dig, exakt. då måste du leverera. 100%. Hur, hur, var, hur var den övergången för dig? Det var det som du säger, i början man gjorde det för man älskade det. Eh, man hade kul på planen. Eh, det var inte den pressen på att göra resultat på samma sätt. När du blir äldre, får ditt första proffskontrakt, eh, eller när jag gick till Malmö, då är det så här helt plötsligt så okej, okay, om, om jag inte levererar på planen och presterar och, och gör resultat, då kanske inte jag har ett jobb längre. Mm. Och då blir det ändå såhär, man älskar ju det fortfarande, men det finns en press. Och det är inte många som kan hantera den pressen. Helt ja, plötsligt är det 20 000 på läktaren, du är 17-18 år Alltså du måste ändå ha, du måste ändå ha en, en, en viss typ av mentalitet, att du, du måste älska det Älskar du inte det, då, då kommer det inte gå hur bra du än är Det är skillnad att brinna för någonting och brinna upp för någonting Och jag tror att oavsett vad man än gör eh, Vet, jag, jag har sagt det här förut, då, jag, jag är en liten pojke, min, min son Kian, Babelska älskar dig, han är åtta år, Och jag brukar säga till honom, han är väldigt så här, han har fått av mig den här vinna -grejen, och du vet han, han blir superirriterad när han förlorar, mm. Bro, Vi spelar Monopol, och jag ser att han slår pengar. <laughs> bara, jävla ung jävel. Så jag brukar säga till honom så här du behöver inte vara bäst. Mm. För, för han, är verkligen, han ska vara bäst på ja. det han gör. Och jag brukar säga till honom, du behöver inte vara bäst. För bäst, det kommer alltid någon som är bättre. Du är bra fotbollsspelare, det kommer en bättre. Ja, ja. Du är, eh, är rik, det kommer en rikare. Du är snabb, det kommer en snabbare. Mm. Istället för att vara bäst, var unik. Mm. För unik, det finns bara du. Det är ingen, ingen kan ta det ifrån dig. Mm. Så Det finns ett par, tre, fyra mm. spelare inom svensk fotboll, nu självklart, vi måste ju nämna Zlatan, mm. liksom, eh, som är unika i det mm. de Exakt. gör. Exakt. Han är inte nödvändigtvis bästa spelaren, men man, han är ju unik. Exakt. Och jag tror lite grann med din grej också, när man ser dig spela fotboll, man ser verkligen hur passionerad du är för det du gör. För bror, när det går dåligt, du blir arg alltså. mm. du, Man ser, du bara... Kommer du ihåg din första första A? Lag, alltså oh, Malmö FF när du kom mm. dit första matchen Ja, ah, jag kommer ihåg det, alltså, det som slog mig var De har en tradition i Malmö där eh, första träningen för året Så ses vi i Kombihallen, det är en inomhus konstgräsarena Och dit kommer så här, 2000 supportrar med bengaler som, som ett välkomnande Och jag kommer från en klubb där vi hade kanske 500 på, på matcherna liksom Så då märkte jag, fan det här är en... Det, är en det här är inte ens match liksom. Nej, nej det är, det är en träning liksom Aha. Första träningen där de välkom välkomnar spelarna och där står jag liksom 17 år och det, jag minns att de, de är ju där under hela träningen, det var som att jag spelade Champions League alltså, träningen, man, man var helt. Men eh, det som slog mig var att vinna vinnarmentaliteten Så för mig som 17-åring, Malmö var ett perfekt steg, alltså, det går inte att jämföra De har en vinnarkultur bara som sitter i väggarna mm. eh, Och det här med att hata och förlora Jag spelade med många äldre spelare som jag såg upp till när jag, när jag var ung Och de fick mig att förstå liksom, alltså, värdet att man ska hata och förlora eh, Man ska pusha sig varje träning eh, Sen är det ju såklart, du, du spelar på Helt plötsligt en stor arena med, med mycket supportrar, och, och pressen är hög i Malmö alltså Vi kunde leda med 2-0 i halvtid ibland och, och nästan bli utbuade, för att de har så höga krav på oss ja, ja, alltså Jag kommer ju från den generation där... Men, du vet, min son han spelar ju fotboll, mm. okej? Okay? När matchen är över, alla får en medalj. Ja. Mamma, men, det, de, de, de har inte vunnit, men, Nej. Ja, men det är så här, eh, deltagar, medalj, alla har deltagit, men, men hur ska jag lära honom? Jag försöker säga till honom, det, lyssna, ha roligt, ha kul, mm. men du ska vinna! Exakt, ja alltså, jag, jag vet inte, jag har aldrig pratat om det här ämnet faktiskt men jag tror att... Eh, jag vet inte om jag gillar den utvecklingen som, som det har blivit liksom eh, i Stockholm Den här PK-kulturen, ja, alla som deltar ska få en medalj Exakt, ja. de förbjuder ibland nu så här, vissa föräldrar, föräldrarna får bara närvara en gång i veckan på träningen liksom eh, Sen förstår jag att vissa föräldrar kanske överdriver, men eh, jag växte upp med en pappa som, alltså jag minns när jag var 8-9 år gammal, när jag hade händerna så här. och visade att jag var trött, alltså, han skrek på kurdiska, alltså, han bara ta bort dina händer, bla bla bla. Så han var alltid den här, när det är löpning du ska vara först, du ska aldrig vara trött på planen. Alltså, mm. han, pushade mig verkligen. Ja, men kolla var du är idag! Exakt, och, och min, min, av min erfarenhet, det är de som har haft sina föräldrar där. Jimmy samma sak, han hade sin farsa där ganska ofta. De, vi var, de var involverade, de pushade oss och du, du, jag fick en press från hemmet också. Inte så att det blev för mycket, men jag minns att alltså, det var ändå på en nivå ibland när jag spelade en dålig match. Jag skämdes så komma hem. Alltså, jag mm. kunde sitta i trappuppgången i typ en halvtimme och bara samla mod för att öppna dörren. Och det var inte så att farsan skulle, men det var bara att han, jag vet att han skulle vara besviken för att inte jag har gett allt. Så jag jag, jag växte upp med den här, det ska ändå vara ganska tufft klimat, för sen där det gav mig, det var att jag, jag var inte rädd för någonting, jag hade den här inställningen, killer, jag kunde ha vilka tränare som helst utomlands, ingen tränare skulle kunna skrämma mig, mm. för de är ännu inte värre än farsan liksom Bror, du hade det där, du inte ville vill inte göra pappa besviken mm. för att du bara, men han har investerat så mycket, Exakt. mitt problem är, att han har aldrig investerat <laughs> Jag, jag, jag spelade in, jag, jag hade ju tre slutsålda shower för en månad sedan här i Stockholm på en dag, tre slutsålda shower på en dag Vi spelade in för en jättestor TV-kanal, eh, youtube, det var, alltså, det var kaos! Så jag ringer min pappa, jag säger pappa det är inspelning idag, det är tre slutsålda shower, jag bara kom med mamma, han var när? Jag var idag, han bara ska jag klippa mina naglar idag jag bara, Hur långa naglar har du? En hel dag du ska klippa dina naglar jag, jag vet inte heller om jag gillar riktigt den här PK-grejen med jag vet mm. faktiskt inte Jag tycker självklart att man, ma, man ska inte lära liksom barn att vinna är allt, mm. men däremot att det är det du ska kämpa ja, för att inte, Om alla, om alla... Du vet, det, det finns en sån här grej, om man, om man säger så här, ja, men alla är speciella mm. Alltså det betyder att ingen är speciell. Mm. Förstår du lite ja, vad jag exakt, menar? Exakt, exakt. Alltså, alla är lika duktiga, det betyder mm. att men, ingen är speciellt duktig. Det är... Nej, alltså i slutet av dagen det handlar det ändå om, om barn. Liksom. Så man ska ju se till att de, de älskar det de gör. Självklart. Först, ja, men samtidigt, som förälder och som vuxen så måste man också förbereda barnen. Alltså, om du lär honom tills han, är, tills han blir ungdom liksom, att vinna är inte så viktigt. Helt precis så är han 15, 16 mm. och då handlar allting om att vinna När jag var 17, allt handlade om att vinna Alltså komma få, det, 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 det vad är ett komma två liksom? Det gav inte så Helt plötsligt får du en chock då Om du är van att vinna, inte, det är sekundärt liksom, du ska delta Och sen helt plötsligt kommer du in en miljö där det är bara är kultur. Så då har inte vi som föräldrar, eller som vuxna eller som ledare Kanske utbildat och förberett de här barnen Så det är där jag är lite så här skeptisk mot Men, ja, vi får se Sen är det, du har kört på U17, mm. 19, ja. 21, ja. landslag, ja. Eh, Hammarby, eh, Örebro, eh, Tyskland ja, Malmö FF, Belgien, Sydkorea, Kroatien Bror jag har slut på har ja, varit lite överallt alltså Men att, att ha, jag vet inte, vet, jag, jag vet inte rätta mig om jag har fel men att ha svenska nationaltröjan, mm. det måste ju ändå vara det var... Eller, det var alltså inte bekräftelse mm. men det måste vara stort 100%. alltså? Ja, alltså både bekräftelse och att, att, att du är jävligt stolt. Alltså jag växte upp i Sverige och det var alltid landslaget man ville spela för. Sen när man kom med i U17 så vet man att utav alla eh, nittier i hela Sverige så är jag bland de bästa. Ja, bland de bästa liksom. Eh, så det är klart att när nationalsången kommer och det, man, man är stolt alltså. Man blir lite tårögd? Man, man, man blir tårögd men ah, mer stolt, jag skulle inte säga tårögd eh, jag, <laughs> okay, jag är mesigare än <laughs> vad du är men... Jag skulle gråta som en bitch <laughs> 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 men, men det som är att du, alla de matcherna när du tar på dig du. Eh, din prestation mm. höjs med kanske 5-6% Alltså det låter inte mycket men det är ganska mycket så ja, det, är klart det, det är som, är som att någonting händer, du tar på dig du tar på dig någon direkt liksom som får dig att bara, du, du höjer dig det är själv Superkrafter? Liksom. Ja men typ, lite så, lite så mm. ja, Jag kan tänka mig, det, är det. En nice det. det är svenska supportrar eh, Och sen speciellt du som du gjorde avgörande målet, Champions League mm. Var det när du var U19 eller? Nej det var, det var i Malmö FF Ja exakt, Malmö FF, ah. så var det Berätta gärna lite grann om det Vi mötte Glasgow Rangers så... Det, här är, en av, det här är en av mina absoluta favorithistorier, ah. som Gillevasska du är, eh, hur gammal är du då? Du är, jag är 19, tror 19 jag. år, ja. spelar för Malmö FF, ja. ni möter Glasgow Rangers exakt. och det är vinna eller försvinna? Det är vinna eller försvinna, det är andra rundan så vi, vi spelade mot dem borta och nu helt plötsligt står det 1-1 i Malmö så vi behöver ett mål för att gå vidare. Till Champions League av allt? Också. Ja, exakt. ja det var, det var, exakt, det var Champions League kval så eh, det här säkrade Europa League och sen hade vi playoff rundan efter så då är det tror jag 80 minuten. Så får jag en boll utanför straffområdet och jag minns att jag tänkte bara fan skjut Och det var med fel fot också så får jag en perfekt träff, jag visste att den skulle gå in Och, och det målet tog oss till, till Europaspel ah, så det bro, nice Du måste varit kung i Malmö den Ja, ah, det, var, det, var, va? <laughs> det var mäktigt faktiskt, det var en skön känsla Och det, det gav så mycket till, till klubben, och till publiken och till, till alla runt omkring Det var stort, för det var, det var ett tag sen innan, där, som ett svenskt lag hade tagit sig till Europa så det var startskottet ändå någonstans för det, det Malmö har gjort nu också. De som, alltså 7-8 år efter, efter det Men Jilo, nu när vi pratar lite grann om Malmö och mm. vi har nämnt Zlatan och så här Vad tycker du om hela den här statygrejen? Mm. Du, du, jag menar, du, från, eller du har spelat Malmö FF, mm. du har gjort avgörande mål för Champions League, Europa League Du eh, är stolt för detta Malmö-spelare, eh, självklart eh, Och Zlatan har ju, när det gäller Malmö FF, lite grann samma bakgrund mm. som dig Exakt. Men kom som en ung kille, avgörande mål, han var stjärna och nu han har haft en staty mm. som de har vandaliserat, mm. De har rivit ner den, sågat av ah. näsan, sågat av... Hur, hur, du som fotbollsspelare och för detta liksom Malmöspelare, hur ser du på den här situationen? Alltså, det är en svår fråga, alltså, jag... nu såg jag att de hade sågat av den helt och varje gång... Det, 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 alltså, det skär hjärtat alltså, verkligen att se det. Jag kan tycka, alltså jag förstår supportrarnas frustration för jag tror att har, har inte du bott eller spelat eller följt Malmö sådär intensivt på plats. Det, det är en annan kultur, alltså de, de brinner verkligen för laget. Så det är klart att de tar det personligt när Zlatan sen har investerat i Hammarby, tar ta, ta på sig en Hammarby-tröja Så det röjer upp väldigt mycket känslor mm. eh, och så har han en staty liksom utanför arenan. Eh, men samtidigt kan jag tycka att den här statyn är en symbol för allting Zlatan har åstadkommit. Liksom. Och egentligen så den ska inte påverka hans beslut som han gör. Alltså när man har bestämt sig för att ha den här statyn då var alla fine med det. Liksom. Mm. Så allting efter det ska inte få påverka om statyn ska rasas eller att de ska vandalisera den. Så jag tror att man måste skilja på businesspersonen Zlatan och Malmökillen Zlatan. Och det är där folk har... De tycks inte ha gjort det. Liksom. Sen är det såklart, man ska aldrig... De gör ju, det, är ju, det är ju fel det de gör. Men man kan ändå förstå deras, deras frustration. Jag har också fått den frågan, liksom, lite så här reporter, om vad jag tycker om hela den grejen Jag försöker hålla mig, hålla mig utanför, men jag, mm. jag, jag tycker du har en jättepoäng där man ska försöka skilja på affärsmannen Zlatan och eh, Malmökillen Zlatan Jag menar, eh, men jag vet inte, jag tycker det är ett steg för långt alltså, mm. att bara vandalisera den Ja, alltså, det, det är ju det såklart, men, men det, det är en svår fråga, alltså, det beror på fråga man frågar, men jag jag kan ändå tycka, som jag sa om något... jag skulle ha en staty här ja. i Stockholm utanför någon stand up klubb jag skulle vakta den 24 <laughs> ja, Exakt, ja, ja, ja. ringa grabbarna ja. och Det finns inte vakt i det jag skulle gå som en gammal pers med, <laughs> med, med, med en jävla givär, så här. Men det är svårt, Supporterna är, är där på varje match och de tvingas gå förbi den här statyn när de vet att Zlatan har ändå, de känner att han har svikit Malmö liksom FF. Så det är en väldigt så här speciell Men ur, en, en, ur en liksom fotbollsperspektiv, mm. det är ju svek. Ah, alltså fot, är om vi tar fotbollsperspektiv mm. födde du uppvuxen i Malmö, mm. spelat i Malmö och sen har en staty Exakt. där och så Exakt. investera men, men jag tror många, många människor kanske inte vet alltså, riktiga bakgrunden heller alltså, Det kan vara någonting i, i hans deal med LA Galaxy, att, att en del av betalningen, att han ska få procent på, på Hammarby, för de äger ju en del av Hammarby så det är samma. Självklart, du, alltså, det, folk ah. vet inte, men det finns ändå, jag vet, jag vet. stå med Hammarby ja, jag, jag är född upp, jag har ja. bott här på Söder mer än vad ja. jag bott ute i orten mm. Jag är, jag är Hammarby-kille jag älskar Hammarby Men... Mm. Det... Ja ja, alltså, är glada liksom ja. de, de klagar ju inte men... Nej men där är det är klart att många ser det som ett svek och det är av frustrationen med statyn Men fortfarande, de som har vandaliserat statyn, det är ingenting som är okej okay. Absolut inte, nej. även om man förstår frustrationen så det, det är inte okej okay. Men ja, det är en skitsvår fråga alltså Ja, jag vet inte, det är svårt Vad man än Men... svarar man är man fucked alltså Det är så de flesta frågan i den här frågorna du har inga alternativ Antingen är du fucked eller är du fucked Men känner du lite att du börjar bli lite så här, gammal i gamen nu eller? Jag menar fotbollsspelare har ju ändå, mm. det är väldigt få som liksom mm. är väldigt framgångsrika efter 30-35 mm. äh, Ja jag känner, jag känner faktiskt det, alltså, eftersom jag började när jag var 17 mm. Så jag har hållit på ganska länge, och jag känner mig, alltså jag är 29 med, jag kan känna mig äldre alltså. Så jag är, ja, Jag känner att jag har varit med liksom. ett tag hur, hur att Fotboll är ju, är ju ett av de sport som utvecklas väldigt mm. väldigt fort Menar, om, om du skulle ta en fotbollsspelare mm. idag, professionell fotbollsspelare, mm. om man tar honom 50 år tillbaka mm. i tiden och spelar fotboll. Han hade ja, varit liksom. ah, ja. Helt ensam, han skulle kunna ta 10 Pelé ja, till exact, exempel. Exact. Liksom, utan problem. Ja, ja, eh, men om du ser på utvecklingen idag mm. med fotboll, liksom de ungdomarna som spelar idag, du, du är väldigt insatt. Ja. Hur ser du utvecklingen med svensk fotboll idag? Uh, alltså Fotbollen går ju snabbare och snabbare. Jag så... känner jag grym med ja, det är mycket grymma ja. frågor. Faktiskt. <laughs> eh, om jag ska vara ärlig, jag är ändå lite så här, Hela branschen har ändrats nu. Mm. Nu handlar det om unga spelare. Alltså, klubbar utomlands vill ha mellan 15-19-åringar. och De ser spelare som aktier. Så idag för en svensk spelare, jag var i Malmö när jag var 17, debuterade när jag var 18. Eh, vi vann SM-guld när jag var 19. Hade det hänt idag, alltså tio år senare, jag hade blivit såld direkt. Mm. Där var det lite svårare, och, och för Zlatans generation var det ännu svårare att ens bli såld Och, och generationen innan Zlatan, wow, alla var kvar, i eh, alltså eh, slutet av 70 Göteborg, eh, AIK, det var Champions League-lag Göte Göteborg, när de spelade mot Barcelona i Champions League, exakt. alla hade vanliga jobb? Ja, ja, det var såhär svetsare, rörmokare, och så åkte de och spelade och mot... Om du var utomlands, du var i Kanada typ, ja. förstår du? Så, så det gjorde att svensk fotboll blev stark men nu är det en helt annan grej. Alltså Malmö 79 var i Champions League-final, mm. eh, förlorade på straffar. Så eh, Det som hänt nu är att, att många spelare försvinner såklart men, men det gör att unga spelare ser som aktier, ju yngre desto bättre. Därför är det en drömmarknad nu Sverige. För de spelarna som har försvunnit från Sverige, de har lyckats alltså utomlands och de banar väg för de, de, alltså nästa generation mm. också. Så, så nu är det du 17-åring, debuterar i Allsvenskan. Du behöver inte vara ordinarie, du blir såld. Det finns flera exempel. Så för en ung spelare idag skulle jag rekommendera att... Alltså, titta inte ens utomlands. Vissa vill, kan åka när de är 13-14 till någon Milan eller Interacademi och allt. Absolut, det, det behöver inte vara dåligt men då, det är en omställning. Du vet, han ska lämna skolan, sin trygghet, familjen måste Språkigt, följa med, språket. språket ja. Men, men när, när svenska marknaden är så bra som den är just nu, det är bara att vara kvar. Sikta på A-laget så fort som möjligt och sen har du alltså alla förutsättningar för att, för att dra utomlands sen. Men jag, jag kan tycka personligen att de unga som växer upp idag, eh, alltså, jag känner inte att de har, de tränar hårt och sådär men jag tror att de, de som lyckas det är de som har det här, lägger ner mer tid, det känns som att de får mycket gratis. Alltså, när jag var i eh, P15, P16, bara ta mig från pojkallsvenska laget till juniorallsvenskan det var värsta steget för mig. Från juniorallsvenskan till A-laget det var såhär det var våran dröm, jag och farsan, alltså det var Våra drömmar sträckte sig inte längre än att komma till forwards förstår mm. du? Eh, men idag får kanske en, en 16-åring direkt plats i allaget. Så det är som att de, de, får, de behöver inte kämpa sig dit, hänger du med? Eftersom branschen har blivit så, och det gör att de kanske blir lite mer nonchalanta Det här hårda jobbet, det är många som... Så de unga som lyckas idag, det är faktiskt de som har bara, bara den viljan att träna, vilja att göra det där extra men tror du inte också att det är väldigt mycket mer eh, materialistisk inställning idag? Alltså när, när, när vi var unga, alltså, när du var ung, och jag var ung, alltså, det var så att du var aldrig hemma Nej. Morsan, alltså, hon ville slå mig varje dag, hon bara kom hem, ät mat! Ja, ja, det var skolan, det, det, var, det var fritidsgården, fotboll ja, två-tre ja. timmar Det var alltså, spontan fotboll. jag, Bro, jag var alltid ute Min mamma brukade stå på balkongen och skrika 'Sean! Det är mat!' Ja. Och då kom jag hem, jag bara jag ska, jag, ska leka' Bro, Min mamma bakade kurdiskt bröd, mm. vet Hon tog ut den, <laughs> varm halvpaket smör och så gav hon, hon bara gå ut och lek mm, Du vet, smör bara ja, smälte, myrorna ja, bara gick Man åt inte, man ja. bara sprang runt. Men det är ett problem som, som vi har, det är därför jag, jag är ambassadör för Generation Pepp också och, och det är liksom för att eh, aktivera så många barn och unga Vi är det landet, Efterom, eh, vi ligger nästan sist i, utav alla europeiska länder, vi är mest stillasittande eh, Så det är ett problem vi har alltså. Vilka ålder? Eh, alltså barn och ungdomar från ja. kanske, ja, upp till 15 det var det jag tänkte, jag tror att det är mycket mer materialistisk inställning på ungdomar idag än vad det var tidigare mm. För att vi, vi var inte, alltså min generation, vi var inte Självklart alltså, man ville ha fina saker, mm. men det fanns inte mm. vet, Vi hade, hade inga telefoner, vi hade inget internet, vi exakt. hade ingen spelkonsol mm. vi hade, Det fanns ingen Playstation, mm. det fanns ingenting Så det vi ville, det var så här, någon snygg ja, skor eller exakt, vad det nu än exakt. var Men jag tror att inställningen idag är lite grann så här att När man börjar tjäna lite pengar, behöver mm. inte vara mycket heller Uh, du får hundratusen kronor, mm. okej. Okay. Hundratusen kronor, alla går och köper någon fin klocka, mm. fina kläder, fina, vad folk inte fattar är har 100 50, kronor är borta mm. direkt, 50 tusen Hej då, pappa, mm. det är borta Du har 50 kvar, och när de har köpt de här grejerna som de har drömt om, mm. och Vi gör ju det, ortenkillarna, mm. man drömmer om lite fina grejer, Men när man har köpt de här, jag tror det är då man tappar lite motivation mm. ja. Jag tror man tappar lite motivation, okej okay, nu har jag min feta klocka, jag har min fina bil, och, och då, då tappar man lite motivation. Jag, tror, jag, jag ser det också mycket, med, mycket med när jag turnerar, eller när jag pratar med ungdomar, att det är väldigt mycket fokus på materiella saker. Mm. Vad man har, vad man kan köpa. Det är många som vill bli känd utan att veta Exakt. ens varför. Så, Nej, jag tror att det är, det är, en, det är, en, det är en stress, liksom. det är en press att komma, att göra pengar direkt. Liksom. Mm. Man glömmer bort kanske det hårda arbetet, och att det är en process. Alltså, det tar tid, det ska ta tid, men man vill gärna hoppa över det hårda jobbet, grovjobbet för att ta sig dit man vill, komma, man vill ha resultatet direkt, man vill komma till toppen direkt eh, så... Vet du, Gillo, Kommer du ihåg de här så ja, Kommer du ihåg dem? Ja. Kostade 1,5 ja, Det fanns ingen chans alltså, men... ja. Jag gick till min pappa, jag bara var köpa skor? Jag, bara, jag var gammal, 14-15 år Jag bara var köpa de här skorna? Han bara ja, 'min son, urbane, gå och köp' Vad kostar de? Jag bara '1,5' Han bara 'sticker' Jag bara 'va?' Han bara, bara, han bara 'är det du i huvudet, ska betala 1,5 för ett par skor' Och min farsa han har haft, liksom, alltid haft det någorlunda bra ekonomiskt mm. Så jag blev så här jätteledsen, jag bara 'men vadå? Du har ju pengar, du har råd' Han bara Idiot, jag har råd, mm. du har inte exakt, råd, exakt. jag har, du har ingenting Vem är du? Ska köpa skor för 1 Nu är det bara, jag vet inte om det är vi som är med föräldrar, om det är vi... Jag vet inte, du, du har barn eller hur? Nej faktiskt men, du har, inte Jag har en syras. syras, syras dotter, dotter och jag är Precis. hopplös också jag, jag skämmer ju bort henne, men jag, jag träffar inte henne så mycket heller alltså. Men, men mm. där är syran tuff mot henne, alltså, hon, hon, hon vet att det är jag som är den svaga som kommer till det, mig va? direkt Aa. Men kommer morbror, morbror? Det är Exakt, det är kört, Men jag tror också sociala medier, man, man är inne på instagram, man ser liksom allt flashigt ja, Det är ingen dina. som må dåligt på sociala nej, medier Nej, nej, exakt, exakt nej, Alla har bästa semestern, ja, bästa kläder Det är en fantasivärld alltså ja, Men om du, om du skulle syna många av de här människorna på sociala medier Det är det där livet där, där de visar upp Men tro mig, jag tror att de, är, de mår inte bra liksom Nej, alltså, det, det är går bara inte fake. Det, du kan ja. inte må bra. Mm. Bara, jag tror att eh, framgångsrika sportmän mm. och framgångsrika eh, underhållare överhuvudtaget, för, för att alltså, om man ska vara helt ärlig, Alltså eh, kända sportfigurer är underhållare. Mm. Alltså, ja. Det, ja men det är teater, det är ändå så här, det det är som att, ja. Jag tror den kontrasten mellan, eh, jag kan känna så ibland, och eh, du kanske känner igen dig i det där när man står på scen, och det är 1500 pers framför dig, och du vet alla älskar dig, alla, du vet, och efteråt, du, vet, du bara sitter, och skriver autografer, och bilder med alla, ofan oh, mm. Hoppar in i en taxi, bror 20 minuter senare, jag sitter helt själv i hotel, mm, exakt. exakt. Det, det är ingen ja. där nej, nej det är så det. Jag, jag, jag har suttit hemma efter en match, här, när, jag, när jag spelade i Hammarby eller i Tyskland, och det är 20-30 tusen på läktarna, ibland mer, 80 tusen på läktarna du, du tar på dig din matchtröja, du knyter skorna, det är som att du går in i en roll uh -huh. Det är som att du är skådespelare Och någonting händer med dig, och så gör du en bra match och så kommer du hem efter i din ensamhet Och så tänker du bara 'fuck, gjorde jag det där?' <laughs> Vad hände? Vad hände? Uh -huh. och, och det, det är såhär två helt olika liv egentligen Tro mig, jag vet uh -huh. Jag tror ju tidigare man kommer på att det där är en illusion mm. desto bättre är det för dig själv uh -huh. det, det, det är många fastna kvar där och det, jag tror det är då Substans kommer in i bilden om det är alkohol, mm. droger, vad det nu än är, att man inte kan hantera det ja. mentalt. Du vet de riktigt stora stora äh, entertainers, alltså du vet, om vem som helst, du mm. liksom, ta Lady Gaga, Justin Bieber, mm. alltså, alla de här äh, Drake, ja. du vet, som står inför miljoner människor. Exactly. Och så bara går de till hotell, de, du vet man, Jag tror inte mm. riktigt som människa man kan hantera ja, det. Nej, det är mycket grejer också, helt plötsligt får du vänner efter det som kanske inte är dina riktiga vänner. Och du vet, det är så mycket grejer längs resans gång. Så det, det, det är svårt. Men jag, jag, har en, jag har en känsla av att många, många söker pengar för mycket. Alltså, pengar kommer när du inte tänker på det. Mm. Pengar kommer när du är dedikerad, när du jobbar hårt, när du vet att det kommer ta tid. Alltså, det är en process, du måste lita på processen. Vet du vad min, men vad min mentor sa till mig? Alltså Sean, fyll själen, du kan fylla fickorna ja, sen så. Men Det är verkligen ja, så, det, de gånger man etsar sig fast bara 'fan jag vill göra pengar' ja. Det kommer inte komma men, Vet du, jag har följt det där hela mitt mm. liv Fyll själen, mm. sen kan du fylla Idag, alltså jag lovar dig, nio gånger, jag ska inte säga varje gång, mm. nio gånger av tio För att ibland, de här företagsjobben, det är bra pengar mm, man kan exakt. inte tacka nej mm. Det är riktigt jävla bra pengar men nio gånger av tio när jag, ska, när jag bestämmer mig för att göra ett jobb då tänker jag verkligen, mm. mår jag bra av det här? Jag, jag tänker aldrig pengar. Mm. Mår jag bra av det här? Och så tänker jag, kommer min son vara stolt över mm. det här i framtiden? Exakt. Men det är långsiktigt, du tänker långsiktigt. Liksom. Du kan ta det där kortsiktiga, kanske Lite bättre ekonomiskt, men långsiktiga det är det du ska sträva efter för det. Men det är därför, jag har hållit på 17 år, mm. du har hållit på 12-13 ja, år exakt, har du på. Det, det är därför, om du hade bara tänkt såhär Nej men sälj mig, mm. sälj mig, jag vill ha pengar, sälj mig exakt. Det hade inte varit Nej. på samma sätt och, och, och det, det är liksom professionella fotbollsyrket du har Det, det är mm. ju alltså, en liten skada, det är kört exakt, exakt. Så man måste ju verkligen vara, vara noga med, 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 med att göra Inte göra pengar, men att liksom bygga en bra, respektabel, mm. eh, rykte om sig själv, att folk vet att du är, är engagerad i det du gör, men nu när vi pratar lite grann så, här så känner jag bara att du, du har, du har väldigt, väldigt bra kontakt med ungdomar och mm. sånt där om vi spolar framtiden lite, grann. är det någonting du skulle vilja göra i framtiden? Kanske lite managerroll eller ta an dig unga talanger? Definitivt alltså Jag, jag, jag visade är... videon på min son, eller hur? Ja ah, exakt, han ah. exakt. har talang alltså ah, Du får skriva det <laughs> Jag ska, jag ska Nej men det är definitivt alltså. nu har jag ändå kanske 4-5 år kvar av min karriär Och jag har alltid sagt att jag vill bestämma själv när jag lägger skorna på hyllan Alltså jag börjar redan nu tänka på vad jag ska göra i framtiden. Jag vill inte vara 35, lägga av med fotboll och inte ha någon aning utan jag vill starta grejer idag så att jag kan komma in direkt i det jag vill göra. Så att jag har ingen press, jag måste spela ett år till för jag har ingenting annat utan skulle det vara så att allting går som det ska, jag skulle komma in i någon affärsgrej, jag hade kunnat lägga av om, om tre år om det skulle vara så. Hänger du med? Så jag har planer och jag gillar att jobba med ungdomar, jag vet värdet av att ha en bra mentor, att ha en förebild. När jag växte upp det jag önskar att det fanns, alltså nu, nu klarade jag mig, liksom, jag hade bra folk runt omkring mig men det hade betytt så mycket om en, om en spelare som man såg upp till gav en råd, tips och jag vet, jag, tror, jag har en stark känsla av att jag kan ta en, en 16-17-åring, ge han ändå tips och råd och jag kommer inte säga att han kommer ta sig till Allsvenskan men jag är ganska övertygad om att han är en duktig spelare att man ändå kan påverka så att den resan kommer, alltså han kommer komma dit mm. Alltså ha, ha större chans att komma dit, så det är någonting som, som jag tycker om Självklart, jag tror, alltså, det känns lite grann som att, alltså, vi var väl också så när vi var unga att man inte riktigt liksom lyssnar på de äldre mm. och den livserfarenheten de har mm. det är att Man är lite såhär, äh, vad kan du, vad vet du? Exakt. Men jag är såhär, ju, ju äldre jag blir mm. desto mer lyssnar jag, speciellt på baba mm. liksom. Uh, jag försöker, som sagt, min son han är åtta nu, jag försöker lära honom lite grann vad jag tycker är rätt och vad jag tycker är fel. Uh, men det, det är som du säger när de här jävla sociala medierna, tiktok, insta, facebook, det, det kommer in i bilden. Ja. Det är svårt. Det är svårt, och många gånger när man, när man inte lyssnar på, på mamma eller pappa, Och så inser man efter, fan jag borde lyssnat på dem. Men det är också en del av livet, att, att om det hade varit så enkelt att lära sig av andras misstag, då hade man aldrig begått ens misstag Men du Nej. behöver ju begå de här misstagen för att lära dig Men nu när man är äldre så tänker man efter, fan alltså, vet du, morsan och farsan har nästan fan alltid rätt alltså. Ja. Så det... Vet du varför de alltid har rätt? För de skulle aldrig vilja något ont Exakt Det är exakt. det, du, föräldrar, jag skulle Nej. aldrig vilja min Nej. son något dåligt Det är därför, vad man än säger, vad man än gör, det Men... är verkligen för vad jag tycker är för hans eget ja, bästa 100%. Och de känner oftast oss bättre än vad vi känner oss själva Självklart. Och, och även om ibland kunde jag uppleva typ att ja, de är ingen koll, alltså, de vet ju inte allt liksom, Men de vet fan mer än, ja, de är smartare, mycket mycket smartare än vad och man jag, tror alltså. Jag dejtade en svensk tjej och jag var fan gammal, var jag 15-16 mm. år, dejtade en svensk tjej, uh, var där, kom hem sent Mm. Eh, och jag kom hem, jag, min farsa var uppe, jag satt med framför min farsa. Och så han bara, var har det varit? Jag bara, jag var hemma hos en kompis. Han bara, han bara, klär du av det här hos din kompis? Så jag bara, då klär du av mig? Så gick han därifrån, han sa ingenting. Mm. Jag bara, vad fan hur fan visste han att jag hade klätt av mig? <laughs> då hade jag mina strumpor in och ut. Ah, han visste direkt att jag var hemma hos en tjej. <laughs> exakt. Det, de, de har sån jävla <laughs> ja, koll de här. De har koll, de har koll på han dig. har mer koll, den nu han har gjort snuskiga på. Uh, men uh, var du på g nu då? Nu, du är hemma nu ett tag, mm, du, ja. åker till Örebro uh, Jag har varit i Örebro, så nu uh, är jag här fram tills imorgon flyger jag tillbaka till Kroatien oh, right. uh, Så so, då börjar uh, försäsongen, tre veckor, vi åker på träningsläger och sen börjar serien februari till mitten av maj Känner du fortfarande så, samma kick när du, när du oh, tar på dig kläderna och bara... Jag gör faktiskt det, det är jag faktiskt Men uh, det är en annan grej, alltså när man är 29 och ändå Både ja och nej egentligen. Nu, nu, jag ska vara ärlig, nu, ja, är det är mer, nu är det mer som ett jobb. Förstår du? Stämpla in, stämpla ut. Typ. Mm. Alltså, det är inte roligt varje dag när man vaknar och går till träning. Jag älskar det jag gör, jag är jätte, jätte tacksam att jag kan göra det jag älskar och ha det som ett jobb. Men jag skulle ljuga om jag sa att när jag är 29, att det var lika kul som när man var 19. Förstår du? Man, man tänker på andra saker nu, du vet, nu är det såhär 12-13 år. Man, man har varit runt, jag har inte bott på en, en plats hela tiden alltså, Det blir verkligen som ett jobb, Men jag älskar ju det Men, men jag skulle ju ljuga om jag sa att det var, det var samma som när jag var 1920 Men Jilov, om vi säger så här, om du kollar på den här killen mm. du, ska han, du ska ge han tre vi säger tre mm. råd ska du ge honom mm. du, du, Vi spolar tillbaks tiden, du är 17, det här är Malmö stadion Och så träffar du den här killen, mm. vad skulle du säga till honom? Tre grejer? Det första jag hade sagt, jag hade sagt, Klipp dig. Ja typ, exakt, <laughs> vad är det här för <laughs> Kasta frisäret. Nej jag hade sagt, eh, först och främst hade jag sagt, eh, våga dröm stort. När man kommer från ett land, alltså Sverige är ett litet land, liksom, det är 9 miljoner och eh, jag hade en tendens att och liksom göra saker större än vad det var liksom. Mm. Alltså, det är små marginaler. Jag har varit i Tyskland där jag har sett en spelare som han var bra liksom men det hade lika gärna kunnat vara jag till exempel. Alltså våga, det är små marginaler som avgör. Nu är han i Liverpool och liksom, vunnit Champions League. Och, så våga dröm stort för tro mig, det är inte, det är små marginaler som avgör. Vi är inte så långt bakom som vi tror. Vi, det går att göra det liksom. Mm. Dröm stort? Dröm stort. Stressa inte onödan. Alltså, saker som inte ligger i dina händer stressar inte. över dem alltså, Som du gör... min farsa brukar säga, stressa lugnt. Stressa lugnt. Alltså, <laughs> det kommer lösa sig. Uh, och, och Sen bara... Uh, jaga dina drömmar, var en doer. Alltså, Sitt inte bara hemma och tänk jag ska göra det här. Det här. Ta tag i grejerna. Alltså, var inte en sån som bara har massor massa idéer. Eller du vill göra Det här, men det är två sidor av ett mynt. Mm. Du, du måste, du oftast kollar man bara på jag vill uppnå, de här grejerna, men, men det, andra sidan, det är det här hårda jobbet. Liksom. Sätta, alltså målsättningar, så skriv ner dina målsättningar, ha det liksom eh, Skriv tio korta, tio långa målsättningar varje år, och så kommer det bli lättare att lyckas Dröm stort, mm. eh, målsättningar, mm. stressa och inte. stressa inte, ah. det kommer förr eller senare Exakt. Vet du varför jag tror det är så? Man kan mm. aldrig förneka talang mm. Har man talang, jag tror förr eller senare det skiner igenom Exakt. oavsett vad man än gör Exakt. Det har varit så jävla trevligt, vi måste avrunda, du vet att det har gått 45 minuter nu? Redan! Ja, varit... fem minuter. Ja, jag vet, det är så jävla bra snack. Eh, och vi kommer definitivt här på Backa framåt, vi kommer följa dig. Eh, och som sagt mannen, vi önskar dig all lycka. Tack så mycket. Eh, hälsa familjen, Okej. hälsa farsan, eh, och systers eh, dotter. dotter. Ja. Om typ 10-15 år, år, om hon har en kille som heter Kian som jagar henne, yeah, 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 <laughs> Vi tackar alla, Gilo, tack, så tack så jättemycket! Det betyder tack, jättemycket, tack. jättemycket för mig, jag älskar er min samma. broder! Tack så mycket för alla ni som tittar! Jag kommer åka ut på turné nu, eh, april eh, Biljetterna kommer komma på shanatsi.com. Mer information kommer komma här, vilka städer, vilka datum Jag älskar er alla, tack Jiloan! Kärlek och respekt, vi syns nästa vecka! Jalla, bye. 45 minuter, fan vad fort det där gick! Fan vad sjukt! Ja. Så jävla bra snack! Så jävla bra snack. Jag kan snack. fastnacka i timmar alltså. Ja, fan.